Jag måste gå på ett ställe innan jag ska springa igen. Vi skulle vara här, tror jag. Eller om det var riktigt som skulle bli. En stor ring. Ja, de har inte tappat ihop där så att det är mellan ja, tack. Jag känner inte. Det är väl Kalle. Ja, det är mycket. Klart att du vet hur man ska. Som att Kalle. Ja. Precis. Och du vet att hon köpte att hon köpte man. Så kommer hon hem. Och du vet Kalle på de har och sedan så lämnar hon ju Kalle i bilen. Han är ju alldeles lång i bil. Han skickar på lite klädsel. Jag ska skicka på Facebook. Nu måste jag gå på stället. Vi går och hämtar hundarna sen. Men det är väl som Lossa. och sen får jag upp ett parketråd. Som var så jättefint. Men jag undrar om det var här också. Min, han har 80 var det väl som, men det var ju mitt fel. Jag hörde hur det dunkade i elementet där uppe och jag tänkte det. Jag tar min känga. Så går han och slår med den. Det var bara det var min känga. Det var en kamera. Ja, det var nog roligare. Så när jag vaknade så sa jag så här, jag ringde till Jens också. Det är hund. Det var ju platt på ena sidan. Jag köper den. Det var en jättefin hund. Han är ju